stycken ekipage som är samlade bakom startbilen. De har cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i V75-ans tredje avdelning, tillika V5-ans första. Snabb ut nummer 7, Quite E. Wood. Invändigt om den har vi 3, Nisse Sonna. Längre ut laddas också 8, Ines Alki. Nummer 8, Ines Alki tar över ledningen för Hans Krebas när vi strax ska ur den första svängen. Där bakom följer 7, Quite E. Wood. Ur den första kurvan, 8, Ines Alki i ledningen. Framåt först i andra spår, 4, Corleone DK. 8, Ines Alki till 500 meter, passerar halvvarvet på 14,3. Har utvändigt 4, Corleone DK i rygg på ledaren, 7, Quite E. Wood. Andra utvändigt 6, Image Rapida. Tredje invändigt för nummer 3, Nisse Sonna. Tredje utvändigt 1, Bär Amarante. Vi luckar sedan till favoriten nummer 2, Sensero Jet, som följer som sexa. Där bakom, förlåt, som sjua, där bakom som åttonde häst, nummer 2, Sensero Jet. Med där bakom finns också 9, Break Cooling. Samtidigt som de där framme kommer för 1000 meters passeringen, 8, Ines Alki passerar varvet på 15,3. Leder med 4, Corleone Deco utvändigt, ryggledaren har 7, Quite E. Wood. Som två i andra spår, 6, Image Rapida, tredje invändigt för 3, Nisse Sonna. Tredje utvändigt 1, Bär Amarante. Längre ner som fjärde i andra spår, nummer 5, Leona Sami. Femte utvändigt då för favoriten nummer 2, Sensero Jet, som nu är på gång via tredje spår. Samtidigt som 8, Ines Alki, Hans Krebas, kommer för passering 1500 meter. På gång via tredje också har vi nummer 6, Image Rapida. 1500 meter på 16,3. Då har vi dem ut på slutrundan. Med 8, Ines Alki i ledningen. 4, Corleone Deco utvändigt i tredje spår. 6, Image Rapida. Invändigt finns sedan nummer 7, Quite E. Wood. Som har rygg på ledaren med i andra spår. Där också 1, Bär Amarante, är längre ner i andra spår. Nummer 5, Leona Sami. Som nu provar i tredje spår i lucka. Sedan till favoriten 2, Sensero Jet. 8, Ines Alki passerar 2000 meter på 15,5. Snabbt via spåren nummer 5, Leona Sami. Som rundar fram utvändigt om 8. Ines Alki kopplar grepp i andra spår, har halva längden när vi har 400 meter kvar. Nummer 8, Ines Alki försvarar sig mot nummer 5, Leona Sami. Det är lucka till de övriga. När vi strax ska inför det långa upploppet så är det grepp i andra spår för Kim Eriksson och 5, Leona Sami. På invändiga 8, Ines Alki som försöker att komma tillbaka där invändigt, gör också så, det är mindre än 200 meter kvar. Nummer 5, Leona Sami har grepp invändigt 8, Ines Alki som försöker att kontra. Men Kim Eriksson har avgjort, kort bit kvar till mål, han sitter bakom nummer 5, Leona Sami.